Hej kära elever, idag ska vi fortsätta med ekvationer och vi kommer att titta på rotekvationer. Och en rotekvation är helt enkelt en ekvation där variabeln sitter fast inuti ett rotuttryck. Och för att få löst den ur rotuttrycket då, så måste vi använda oss av kvadrering. Så vi löser den här alltså med hjälp av kvadrering, att ta någonting i kvadrat. Problemet då, det är att vi kan få falska rötter eller falska lösningar. Så vi måste, när vi har löst vår ekvation, kanske för första gången nu, testa vår lösning och se om den verkligen stämmer. Jag ska förklara lite anledningen sen. Men vi tar och tittar på den här rotekvationen. Vi ska lösa den här. Roten ur x plus 4 minus x plus 8 lika med 0. Rotekvation för att vi har ett rotuttryck och så har vi x plus 4. Så xet sitter fast under rotuttrycket där. Men vi börjar då med att i och med att vi ska kvadrera den här så börjar vi med att plocka bort det negativa xet och den positiva 8. Så vi får över dem på högerledet genom att då ta plus x och minus 8 plus x minus 8 på båda sidor. Då har vi, som ni ser då, roten ur x plus 4 lika med x minus 8. Och då kan vi kvadrera vänsterledet och högerledet. För att en kvadratrot som vi tar i kvadrat får vi bara innehållet i rotuttrycket. Så om vi gör det då, så kvadrerar vi båda sidor. Då försvinner rotuttrycket och vi får högerledet i kvadrat. Något som är viktigt att komma ihåg här nu, det är då att vi måste använda en kvadreringsregel på den här parentesen. För att det är en parentes gånger sig självt. Och då i nästa steg så får vi då x plus 4 fortfarande, det som var kvar av vårt gamla rotuttryck. Och så då x kvadrat minus 16x plus 64 som är resultatet av kvadreringsregeln på den här parentesen i kvadrat. Vi fortsätter och rensa ur på vänster sida, för som vi ser här så blir det här då en andra grads ekvation. Och vi tar minus x minus 4 på båda sidor för att då få 0 lika med x i kvadrat minus 17x plus 60 som det då blir. Och då plockar vi ut ett p som här är minus 17 och ett q som är 60. Och sen sätter vi igång med vår kära pq-formel. Och med pq-formeln då så får vi halva p med ombytt tecken, så då får vi 17 halva, 17 genom 2, plus minus roten ur 17 genom 2 i kvadrat, minus 60 då, alltså q med ombytt tecken. Vi går vidare, vi får 8,5 av 17 genom 2, plus minus roten ur 17 genom 2 i kvadrat blir 72,5 och så minus 60. Vi får 8,5 plus minus roten ur 12,25, och det kan se lite jobbigt ut, men det är ett av de här snälla talen att dra roten ur. Så att när vi drar roten ur det så får vi 3,5. Så vårt x är alltså 8,5 plus minus 3,5. Och det betyder att vårt x1 blir 8,5 plus 3,5, det vill säga 12. Vårt x2 blir 8,5 minus 3,5, det vill säga en 5. Men nu var det här då att det kan hända att en av de här är falska, eller båda två om vi har rotur. Så vi tar och tittar på det här. Så vi gör ett test helt enkelt. Vi kollar först. Vi har vår ekvation. Roten ur x plus 4 minus x plus 8 ska vara lika med 0. Så vi tar då och sätter in våra lösningar på x-platsen och ser om det verkligen blir lika med 0. Så vi börjar med x1 lika med 12. Då får vi 12 istället för x. 12 istället för x. Roten ur 12 plus 4 minus 12 plus 8. Då får vi då roten ur 16. Och så minus 12 plus 8 är minus 4. Så roten ur 16 minus 4. Roten ur 16 är 4, så då får vi 4 minus 4 som är 0. Det stämmer. Så det där är en lösning till ekvationen. Om vi testar x lika med 5 då får vi 5 plus 4 istället och minus 5 plus 8. 5 plus 4 är 9, roten är 9 alltså. Och så minus 5 plus 8 som blir plus 3. Och då får vi roten ur 9 som är 3 och så plus 3 det är en 6. Och det är inte lika med 0 och därför stämmer inte det. Så att x2 lika med 5 är alltså inte en lösning till vår ekvation. Och det betyder att x2 lika med 5 är en falsk rot eller en falsk lösning.
Så vårt svar här blir alltså x lika med 12 bara. Och anledningen till att vi då kan få falska rötter kan vi se här. Det har att göra med rotuttrycket här. Roten ur ett tal kan bara ha ett enda värde, och det är alltid positivt. Så roten ur någonting är bara ett enda värde. Men när vi då kvadrerar vårt vänsterled och högerled, då öppnar vi upp det här till en andra grads ekvation. Och en andra grads ekvation kan ha två lösningar. Så därför öppnar vi upp för möjligheten att få falska rötter. Så vi utgår alltså från någonting där vi har ett rotuttryck, där vi bara kan få ett svar, ett positivt svar. Och sen öppnar vi upp för att få två möjliga lösningar helt plötsligt. Och därför måste vi alltså testa vår lösning. Så det är jätteviktigt att göra när man jobbar med rotuttryck. Så, lycka till nu!